det hända något. Du kan inte lita på att jag gör någonting, Rickard. Jag kan säga den gungar väldigt mycket. Ja. Frågan är nu när den kommer över tipping pointen. Och min skärm är fortfarande ena benet av, så det är lite svårt att se vad som händer. Okej. Okay. Shit! Kom på, Matte! Släpp! Så. Helvete. Det gick av här. Robin? Ja? Det blir inga resurser. Nej, jag tänker om man hade bytt en stationär borr. Det är trevligt för att du haft det. Oh, vad hände? Jag tror den tog i som du trodde här, Filip. Det ligger scrap här. Rotorn gick sönder. Skulle ha grävt bort mer här, tror jag.